Så här tänkte jag jobba vidare lite grann på det vi har pratat om. Jag kallar det för det domänspecifika språket och funktioner av dess derivator. Så jag kommer att titta igenom två semantiker för FunExp. En homomorfi mellan dessa två och lite grann exempel på numeriska klassinstanser. Först en påminnelse då att datatypen FunExp som jag pratar om, det är alltså ett sånt här exempel på syntaxträd. Den har 1, 2, 3, 4, 5 konstruerare som vi kommer att bry oss om just idag. Konstanter, en variabel som bara heter x, addition, multiplikation och unärt minus, vilket gör att man kan implementera subtraktion. Man kan inte implementera division i den här typen så som det är. Vi kommer att nöja oss med det, men det går förstås att lägga till en konstruerare för division. Men för att hålla det någorlunda kort och enkelt och för att bädda för de polynom som vi kommer att börja prata om så håller vi oss till den biten. För notera att polynom, det är exempel på uttryck som använder konstanter, x, addition och multiplikation och negation, men ingen division. Så att det språk som man uttrycker med hjälp av de här FunExp är i princip samma som språket för polynom. Det är inte uppenbart och det kommer vi titta närmare på senare. Det finns en funktion eval. Jag skrev punkt, punkt, punkt här för det beror lite grann på vilka mer operatorer vi har. Men om vi nöjer oss här, om vi säger att vi inte har några fler operatorer, så är det här kravet ring. Så vad betyder ring? Jo, ring är en struktur som har addition, multiplikation och subtraktion. Så de klasser som vi fångar detta med i den här kursen är en klass som heter additive, som har en nolla och en addition. Vi har gruppen klassen multiplikativ som har en etta och en multiplikation då, som en enhet för ettan. Och sen har vi klassen addGroup som är då förutom att den är additiv dessutom kräver att någonting ska kunna gå att negera, alltså att unärt minus är motsvarigheten i vanliga tal. Och en ring är då någonting som uppfyller både addGroup, alltså additiv, addGroup och multiplikativ. När det gäller axiom så finns det också lagar som ska gälla och de kan man inte uttrycka här i Haskell direkt. Men det är tänkt att de ska uppfylla de vanliga reglerna med associativitet och så vidare. Och dessutom distributivitet, att man kan multiplicera med en parentes och föra in multiplikationen då, i de två termerna. Så det är liksom typ påminnelse av vad för slags struktur vi börjar med. Och sen har vi som jag sa två olika semantiker. Så vi ska se att man kan översätta sådana här uttryck antingen, ja alltså okej, vi ska också säga att bakgrunden är att vi ville beräkna derivator. Så att en annan påminnelse kan väl vara då, kom ihåg att derivator, alltså derive funexp till funexp inte är en homomorfi i sig. Alltså om man bara försöker beräkna derivatan så kommer det inte fungera med sådana här homomorfistrukturer, vilket gör att man inte kan skapa instanser av de här klasserna. För det funkar bara för homomorfier. Så att därför behövde vi utöka från att bara ha ja, en funex på slutet, att ha ett par. Vi behöver par av funktion plus derivata. Det var det som var på något sätt det vi pratade om förra veckan. Och funktion plus derivata, ja då har vi en typ som jag kallar för FD här. Så den typen har alltså en typparameter. Jag generellt, det skulle kunna vara R som real här, men det blir ganska kul att använda det och att polymorft, att kunna återanvända den för andra saker än bara real. Men för ett visst typ A så är det ett par av en funktion från A till A och en till funktion från A till A. Och idén är då att det ska vara en funktion och dess derivata. Så att det är inte fritt att skapa vilka par man vill här, utan man ska försöka skapa par som uppfyller den egenskapen. Datatypen bi,
som kanske skulle kunna heta PS här för position och speed. Men jag blir förvirrad när jag skriver position och speed, för på svenska blir det liksom position och hastighet, så då blir det PH istället eller något. Så att jag kallar den bara bi som någonting som är två saker. Så vi ser att konstruerar bi finns, och sen är det bara ett par av två värden. Av en var en viss partikel eller någonting befinner sig och vilken hastighet den har i just det ögonblicket. Så här har vi hela funktionerna, men här har vi bara värden i en viss punkt. Så att bara för att se först att vi kan läsa in, ja. Så vi har information om bi. Ja, nu så står det en massa instanser och grejer, men den typen i alla fall finns där. Vi kan säga typen på bi. Så konstruerar en bi här, tar ett par och skapar ett bi av A. Så en sak som vi skulle vilja visa i den här lilla kodningsstunden är att för varje konstant C, om vi går från FD-värden till bi-värden genom att applicera en funktionerna på ett visst värde C, så ska vi omvandla multiplikation i den ena värden till multiplikation i den andra värden. Så att vi vill liksom se hur vi behöver definiera de olika funktionerna för det här ska uppfyllas. Och just nu så står det en väldigt massa error, to do, här nedan. Och jag försöker då fylla i steg för steg med sån här type-driven development, typdriven utveckling. Så första steget är ju då att försöka fylla i den här grundfunktionen. Så apply, det står för då funktionsapplikation. Så det här första argumentet är vilken punkt vi ska applicera funktionerna i. Så om vi säger att vi har en viss konstant C, så vill vi då applicera de här två funktionerna som paret innebär på den punkten. Och det enda jag kan skriva, eller enda, jag vet inte, men typen på FD är sån att ett värde av den typen alltid börjar med konstruerare FD. Och sen har ett par. Och sen slut. Så att någonting här, det enda jag behöver välja för vänsterledet är att hitta på namn. C som första namnet, F och F' som andra namnet. Notera att det står F' här, vilket ger en hint till läsaren att det, jag menar derivatan. Men det är ett godtyckligt namn, det skulle lika gärna kunna stå fo eller vad som helst. Men jag väljer namnen C, F, F' för att det ska vara lätt att komma ihåg var jag befinner mig. Sen för högerledet så finns det inte så mycket val heller. Datatypen bi. Ja, den har också en konstruerare bi, då är ett par av två värden. Här är första punkten när vi egentligen kommer till någon slags valfrihet. Hur ska vi skapa ett värde av typen A? Och här finns det en extra valfrihet, men det som är tänkt här är att funktionen f ska appliceras på konstanten c och derivatafunktionen ska appliceras på samma punkt c. Så låt oss se om vi nu har den. Ja, nu har vi då ett exempel, eller vi har en funktion som vi sedan vill visa egenskaper hos. Och den typcheckar och den går att köra. För att det ska kunna testköra den så behöver vi något slags värde. Så har jag definierat i förväg här ett FD1-värde. Och skriver jag bara FD här så säger den här, FD1 så säger den okej. Okay. Om vi har någonting som vi kan addera och subtrahera och multiplicera, då har vi ett FDA-värde. Så det är lite polymorft, lite svårt att läsa ut. Och du ser att den här kombinationen av add group och multiplikativ kan också skrivas bara som ring A. Det finns en kort notation för det. För att få en känsla för de här så behöver jag kunna använda dem. Men först låt oss se vad jag har skrivit för värden. Så här har jag skrivit en funktion från x till x minus 1 i kvadrat. Och en funktion från x till 2 gånger x minus 1. Och tanken är ju då att det här ska vara en viss funktion f och funktionens derivata. Så att liksom stora D av F om du pratar semantik här. Jag har alltså för hand implementerat derivatan här. Och hade jag gjort fel så hade det blivit fel. Men vi kommer att se senare att vi kommer att kunna göra det generellt. Vi behöver inte hitta på vad derivatan ska vara. Utan den kommer att kunna beräknas av våra instanser senare. Men första exemplet så tar vi det på det här sättet. Så hur kan jag nu se vad 17 FD1 gör? Så den består ju...
av ett par av funktioner. Så det är, om jag vill veta vad dess funktioner gör i punkten 0 till exempel, så kan jag skriva apply fd 0 av min fd 1. Och då får jag ett par. Jag får en bi av ett par. Och det här värdet är då 1 och minus 1. Och tittar man efter vad som står här, ja 0 för x, då blir det minus 1 i kvadrat vid plus 1. Och här blir det 2 gånger 0 minus 1, alltså 2 gånger minus 1, vilket blir minus 2. Så apply fd, förutom att vara en abstrakt konstig funktion, så har den i vårt sammanhang här en praktisk nytta i att jag kan debugga, jag kan undersöka om mina fd-värden beter sig som jag förväntar mig. Nu har jag bara kollat på en punkt, vilket ju inte är så informativt kanske, men om jag kollar en punkt till, här är det 0. Ja, om jag sätter x lika med 1 så blir den här 0 och den här blir 0, så det verkar stämma. Och om jag tar en till punkt, säg 2, så är det då 2 minus 1 är 1 i kvadrat, 2 minus 1 är 1 gånger 2 blir 2. Så jag får alltså funktionsvärdet och derivatan i alla de här punkterna. Okej, så nu har jag då kunnat testa med hjälp av apply fd på några olika värden. Jag skulle vilja ha ett mer generell struktur som egentligen, jag behöver en implementation av varje operator här. Och den operator som är på något sätt enklast, som inte har några argument, det är operatorn x, eller konstruerar en x. Så jag skulle vilja ha ett värde som jag kallar xfd, som är vad x borde översättas till, om jag ska översätta syntaxen här. Är det någon som har ett förslag på vad xfd ska vara? Kan jag säga i alla fall, givet dess typ så finns det inget stort val. Vi måste börja med fd som konstruerare och vi måste ha ett par. Men vad som ska stå i de här två rutorna är kanske inte helt självklart. Så specifikationen någonstans i bakgrunden är att den första komponenten ska vara eval. Alltså i fallet eval av x då faktiskt. Och den andra komponenten ska vara eval prim av x, alltså derivatan av eval av x. Okej, här har vi ett förslag, fd av id och konst 1. Ja, eval av x, det är funktionen som tar x till x, så det är precis id, helt riktigt. Och ids derivata, det är den konstanta funktionen som alltid returnerar 1. Och för att vara generell här så kommer jag skriva konst 1. Låt oss testa. Okej, konst. Okej, jag har inte importerat konst. Jag har gjort en väldigt restriktiv import från preluden här för att kunna bygga så snålt som möjligt. Men låt oss skriva så här istället då. Det är helt rätt med konst, men nu hade jag inte importerat den. Okej, så nu har vi xfd som är alltså ett generellt par av en funktion, av översättningen av x och dess derivata. Och varför översätter jag den? Jo, för att jag vill komma till en mer generell version av fd1. Och det tar jag som nästa steg här. Jag har sagt att e2, för vilken typ a som helst, så ska e2 av x vara precis det uttrycket som jag skrev i första komponenten. X minus 1 upphöjt till 2. Jag kan nämna att den här upphöjt till plus, den har jag definierat i en hjälpfunktion. Den bara multiplicerar det upprepade gånger, i alla fall det 2 gånger. Så att, vad kan jag använda e2 till? Ja, om jag applicerar e2 på 1 till exempel så får jag 0. Alltså, om jag applicerar den på x så får jag, ja vad då? Jo, x minus, eller x plus minus 1 gånger x plus minus 1. Så notera att e2 här är en polymorf funktion. Och beroende på vilken ringinstans jag använder mig av, alltså vilken typ jag tvingar det här att vara, så får jag olika funktioner. Och i det här fallet så har jag gjort en instans av additive, multiplicative och så vidare för funexp. Och det är ju fullt rimligt att göra. Vi har ju konstruerat det här för addition, multiplikation, negate och så vidare. Så att jag behöver bara översätta dessa symboler till, alltså göra en instansdeklaration för det.
Så att notera att E2 kan användas på fundamentalt olika typer. Det kanske inte är världens mest läsbara format här, men det trevliga är att jag kan faktiskt från den generella definitionen få ut antingen semantik i meningen en funktion från heltal till heltal eller real till real, eller så kan jag få ut syntax. Och det betyder att den här testfunktionen jag hade, alltså den här xet jag hade, E2, om jag anropar E2 FT på x, så får jag ett värde som är då, ja, givet någon ring i underliggande så har jag ett FT-värde. Och nu återigen, nu är det lite abstrakt. Jag har ett värde för någon typ A och det är dessutom en par av funktioner. Det är svårt att titta på. Så att det jag gör som nästa steg är att jag säger jag vill konvertera det här värdet E2FD till en bi. Så att om jag har en konstant C som jag vill applicera det på så tar jag apply FD C på mitt E2FD. Så det betyder att test 2 på 0 till exempel. Ah, just det. Jag har rätt typ. Test 2 av 0 här ger mig ett värde av typen BA. Men jag har inte implementerat ringinstansen för bi eller för FD. Så jag har lite saker att definiera fortfarande, men det jag skulle vilja göra är att testa att den här funktionen gör rätt sak. Så att nu hoppar jag över de här testexemplen, test och lista och så vidare. Jag kan bara nämna count up här. Count up. Fyra steg från noll. Det blir 0, 1, 2, 3. Men inte bara det, om jag tvingar den här att vara en lista av funexp. Okej, fyra steg från zero. Så får jag alltså konst 0, konst 1 plus konst 0, konst 1 plus konst 1 plus konst 0. Ja, det är inte så läsbart kanske. Om jag inte gör map simp, map simplify. Jag har en liten hjälpfunktion som heter simplify. Då får jag konst 0, konst 1, konst 2, konst 3. Men alltså jag har skrivit den här count up för att kunna få generella ringuttryck, inte bara heltal, utan andra uttryck också. Så låt oss gå och se om vi kan göra lite ringinstanser. Så vad är det för instanser vi behöver? Jo, jag visar det här uppe. Vi kan splitta den. Att det är tre klasser. Jag ska göra lite mer plats. Det är additive, multiplicative och add group. Det är de som jag vill skapa instanser för. Så låt oss se. Jag har en bit ner här. Instansdeklarationer som är typ tomma. Kan göra det ännu bredare. Så. Här ser ni det jag skulle vilja fylla i. Jag skulle vilja säga att plus är någon slags add för FD. Zero är zero för FD. Mul, one och negate. Så det finns fem funktioner att implementera. Och när jag har gjort det, då ska jag kunna, det som jag fick error på, test 2 här uppe, borde kunna bli ett vettigt värde. Så, om vi nu hoppar över add och tar det enklaste fallet först, zero FD. Är det någon som har ett förslag efter FD här, vad jag ska fylla i för par? Zero, zero, det låter lämpligt. Och då kan man undra, vad har de här för typer? Jo, båda de här zero har faktiskt typen A till A. Eller strikt sett ring, ja, additive. Jag har inte använt någonting på ring än så länge. Additive A, A till A. Okej, det verkar fungera. Om jag nu skriver zero, kolon, kolon, fd av int. Eller något sånt. Ja, okej. Jag får inte ut så mycket av den än så länge. Jag måste apply FD på 3 av detta. Okej. FD real är bara den instans jag hade. Oh, sorry. Hade jag gjort apply, då är det en bi av real. Okej. Så funktionen
Och dess derivata som alltid är noll, dess applicerat på 3 är också noll. Inte helt förvånande. Om vi ändå är igång så kan vi göra en variant med 1. Är det någon som har ett förslag vad som borde stå i det här fallet? Fd av någonting, komma någonting. Så liksom förut så är det tänkt att vara någonting i stil med en funktion, konstant funktion som ger 1 och dess derivata. 1,0 kommer ett förslag här, ja. 1,0. Det är intressant också att ni föreslog 1 och 0 och 0 och 0 här, för att det man kanske spontant skulle säga är de här, vilket det blir i praktiken samma sak, för vi har instanser för funktioner också. Men alltså funktionen som alltid är 0 kan också skrivas bara 0 eftersom vi har instanser för funktioner. Men visst, det här är den korrekta definitionen, och då om vi nu provar funktionen 1 i punkt 3. Den har också ett konstant värde, men den har konstant 1 som värde. Och derivatan är alltid 0. 1 och 0 har båda två derivatan 0. Ja. Här är dfd, så kommer jag att fylla på medan ni kan fundera på vad högerledet ska vara. Så det borde vara en funktion och dess derivata på vänsterledet. Och det borde vara en till funktion och dess derivata. Och sen ska vi skapa en funktion och dess derivata som är då summan. Så vad kan jag skriva här? Ja, vi har ett förslag f plus g och f prim plus g prim. Testar. Och då kan man undra, vad är det som pågår här egentligen? Så vi har alltså på att definiera vad plus är. Och när vi gör det så använder vi plus. Men det här är då ett annat plus. Så plusset här, det kommer från samma klass additive, men på typen a. Oj, jag missade prim på... Okej, prim, f prim. Jättebra, tack för kommentaren där. F plus g, f prim plus g prim. Så additionen här, om vi kollar, den additionen har faktiskt inte riktigt på typen a. Den har a till a som argument. Så både f och g är faktiskt funktioner i det här läget. Eftersom det är par av en funktion och funktionens derivata. Så par av funktioner, vilket betyder att det här är samma sak som det jag kallade för oadd fg i något tillfälle. Men låt oss låta det vara f plus g här. Det är kort och fint. Okej, vi har add, vi har 0, vi har 1. Dags för något, vi kan ta i ordning av komplexitet. Negate är väl den näst enklaste då. Så om vi har en fd av f och dess derivata och vi vill beräkna funktionsvärdet och derivatans värde ifall vi negerar värdet, alltså vi gör unärt minus. Och jag igen frågar efter förslag här på högerled. Ja, och jag kommer att skriva unärt minus som negate för att vara tydliga här. Så negate f och negate av f prim. Notera att man får ha tunga rätt i mun lite grann. Här på 1 till exempel så är det 1,0. Det görs inte samma sak på operatorerna. Medan här på negate och på add så görs det samma sak på operatorerna och dess derivata. Och den här add tillsammans med negate, det är ju de som visar att derivata är
linjärt. Det var en linjär funktion. Så att jag vidarebefordrar plus och minus ner och noll. Okej, då är det kvar den multiplikativa delen. Och jag kommer att kopiera de här lilla biten. Alltså vi vill multiplicera en funktion och dess derivata. Eller två funktioner där båda två har vi koll på vad deras derivata är. Och i alla fall här, vi har inget stort val. Det måste vara fd av ett par. Men vi har två uttryck att fylla i. Någon som har något förslag? Så som vanligt så vill vi ha funktionen i första komponenten och funktionens derivata i andra komponenten. Och funktionen som vi vill implementera, det är ju f gånger g. Så vi kan helt enkelt skriva f gånger g. Det är det som är funktionsvärdet. Alltså noterat även här då, precis som vi sa att plus hade den här typen, så har vi multiplikation. En instans för multiplikation av funktioner. Så det här är punktvis multiplikation av funktionerna. Och så är det frågan vad derivatan ska bli. Ja, den är inte komplett här än så jag kan inte. Ja, här står det f gånger g prim plus g prim gånger f. Ja, jag kanske inte skulle byta plats på de här spontant, men f gånger, nej det blev inte riktigt rätt faktiskt. F gånger g prim plus g prim gånger f. Det måste vara f gånger g prim plus f prim gånger g. Alltså alla fyra variablerna ska användas. Ena gången så deriverar jag g och andra gången deriverar jag f. Faktum är att jag brukar dessutom skriva de andra ordningen. De här två är lika i alla fall, men om vi tar den ordningen. Så derivera den första termen och håll den andra konstant. Eller derivera. Eller håller första termen kvar och deriverar den andra termen. Okej, låt se. Nu har vi implementerat så att det inte står error på någon av de här. Och det borde betyda, om vi går till våra test 2-uttryck. Att vårt test 2-uttryck, test 2 av 0 till exempel. Ska nu ge värdet, alltså först och främst, det är steg för steg. Test 2. Först har vi ett värd uttryck E2 som bara pratar om en generell komponent. Vi vet inte vad A är. Men sen säger vi att ja, fast vi vill nu prata om E2 just i det fallet att vi har par av funktioner. Och vi börjar från paret av funktioner X, alltså identitetsfunktionen och dess derivata. Och sen applicerar vi minus 1, vi upphöjer till 2 och det gör vi alltså i båda komponenterna. Så att E2FD bör nu, om saker och ting är korrekt, vara två funktioner. Den ena är funktionen x minus 1 i kvadrat, precis som på FD1. Och den andra bör vara 2 gånger x minus 1. Och test 2 är då till för att kunna applicera den och få ett vettigt uttryck. Och list 2 så har jag applicerat den här på några testvärden. Jag har applicerat den på 0, 1, 2 och 3. Och då får jag, ja, man kan se på derivatan här till att börja med. Minus 2, 0, 2 och 4. Så derivatan ökar med 2 i varje steg. Och i 0 har den värdet minus 2. Så att i 0 har den värdet minus 2 och den ökar med 2 i varje steg. Det verkar vettigt. Och den andra delen, det är bara den kvadratiska funktionen. Minus 1 i kvadrat. 0 i kvadrat, 1 i kvadrat och 2 i kvadrat. Så det vi har gjort är alltså att vi har byggt upp instanser så att vi kan direkt skriva uttryck som handlar om en funktion dess derivata som med valfria kombinationer av ringar och sådana saker. Och alltså ring betyder plus, gånger, 0, 1 och så vidare. Och eftersom vi dessutom har syntaxträd så kan vi välja att göra detta som den här list 2 simp visar. Vi kan välja att göra detta på syntaxträd
Och då får vi sådana här. Så vi får typ samma sak som vi hade nyss. Jag ska scrolla tillbaka lite grann. Vi har konst 1, konst minus 2, konst 0, konst 0 och så vidare. Orsaken är att jag applicerar den här funktionen simp som applicerar simplify på båda är att annars blir det stora fula uttryck. Men konceptuellt så kan vi alltså beräkna derivatan både syntaktiskt, alltså symboliskt, och som tal, beroende på vilken instans vi använder. Så ja, den här kan vi ta senare. Det om vi sammanfattar det jag gjort nu i den här kodningsbiten är att jag har skapat instanser för en ring, godtycklig ring, där man kan översätta våra syntaxträd som vi hade här uppe, const, x, plus, gånger och negate, till uttryck som är antingen funktion och dess derivata eller med hjälp av apply vidare ner till ett värde och dess hastighet. Och den gör det polymorft så att jag kan alltså ha samma uttryck som det här E2. Jag kan använda det uttrycket både på en etta, på ett x och på en xfd. Beroende på, ja just det, det här måste jag tala om då. Som till exempel apply fd1. Vad jag vill göra med den. Okej, det var allt för första halvan. Vi tar paus och så går vi vidare sen.